Hej och välkomna till mitt program. Idag ska vi lära oss lite om den här växten. Kärleksörten. Vi ska gå ut och se om vi hittar någon som kan något om denna och ställa några frågor. Kom så går vi. Groblånen, den är gröna och vad har den för nytta? Om man hänger kärleksörten två stycken och man binder ena i ett snöre rätt ner så och en annan i ett annat, pekar de två mot varann så. Då betyder det, om man tänker på någon, så är det äkta kärlek, eller kärlek. Men är de isär varann så, då betyder det att man inte är ihop med varann. Ja, jag tror det fanns en till grej om det. Jag tror att, ja, du vet väl det själv? Om man krossar de här tjocka bladen och om man har bränt sig, då svider det inte lika mycket. Och sen, vad gör bladen för nytta på kärleksörten? De är ganska effektiva, för om de har vatten i sig, då sparar de det. För vattnet går bara ut genom fukten. Ser man pistillen och ståndaren väldigt bra? Ja, verkligen. Det är det som gör att den är så unik, som ni ser. Det är ståndarna, de är runt. Pistillen menar jag. Ja, ståndarna är mycket runt pistillen, om ni ser här. Men vad är storleken? Ja, storleken. Den blir ungefär 20 cm. Vad var det mer jag hade att ställa för fråga? Ja, det var väl till exempel... jag måste komma ihåg detta. Vad var det? Ja. När blommar den? Ja, den blommar under juli, augusti och september. Det är då man ser den som mest. Vart växer den någonstans? Den växer vid steniga backar och berg. Ja, och sen då, vad har vi mer? Jag tror det var allt faktiskt om denna växten. Så då har vi fått veta något nytt om kärleksörten. Så ja, det var allt för denna video. Så syns vi snart igen med en annan ört. Hej då!